Vet ni om att Knasbröder Company spelar in en Vattumannen och Sjöpojken lång film? De kan inte spela in en film med oss i. Men det gör de, och de använder skådisar. Vi gör en egen film med Vattumannen och Sjöpojken precis här i Skuggiga Revet. Ska vi? Ja, och när vi gör det får du samtidigt upprättelse mot Knasbröder Company och deras skådisar.